Nej men hejsan, jag tänkte vi skulle ta och kika lite grann på det de precis pratade om i boken under kapitel nummer 16. Vi kommer att prata lite grann om boxmodellen och lite vad boxmodellen är för något. Det finns några varianter av den här boxmodellen men på det stora hela så ser den ut precis på det här sättet. Vi har en box och boxen har ett visst innehåll. Innehåll är det som vi har skrivit så att säga. Våran text eller våran bild eller vad det kan vara. Helt enkelt innehållet eller content som det heter på engelska. Runt innehållet så finns det utfyllnad eller det som vi kan i CSS berätta som padding. Padding är det som finns runt innehållet. Om vi fortsätter ett litet steg utanför Paddingen så finns det där det som vi ser i gult i bilden här. Våran kantlinje eller det som vi kallar för Border i våran CSS. Utanför bord <tryck> Utanför Bården skulle jag säga. Har vi det vi kallar för marginalen eller margin. När vi pratar om boxmodellen så är normalt sett boxmodellen satt till content box. Det vill säga om vi säger att våran box ska vara 300 pixlar stor exempelvis så är det innehållet som är 300 pixlar stort. Det är inte allt som är 300 pixlar stort, det är bara själva innehållet. Utfyllnaden blir utöver dessa 300 pixlar. Kantlinjen, det vill säga bården, blir utöver dessa 300 pixlar och dessutom eh, exklusive utfyllnaden. Om vi vill ha en marginal på det där så läggs det där på utanpå. Så alla saker läggs på utanför innehållet. Vi vill gärna använda oss av boxmål. Box-sizing istället satt till border-box. Border-box innebär att gränsen för vår box istället blir inkluderat innehåll, utfyllnad och kantlinje. Det som landar utanför är marginalen. Det är skillnaden då mellan content-box och border-box. Så har vi sett det i alla fall. Okej, den vanliga boxmodellen precis som jag sa, Contentbox, är på det sättet som vi ser till vänster i bilden. Och till höger i bilden ser vi den alternativa boxen, eller Borderboxen. Borderbox är det som vi normalt sett vill använda oss av därför att det är det som är klart mer naturligt när vi sitter och skriver våra sidor. Jag tänkte att eh, vi kan väl ta lite eh, exempel på hur de här olika varianterna av eh, boxmodeller och liknande kan visas upp och lite grann hur vi kan göra för att se vilken variant som vi använder oss av och eh, titta på lite storlekar. Så jag har gjort en liten webbsida. Jag har en sektion med eh, en klassbox. Den här boxen har jag stilsatt till att vara Cadet Blue och vara 300x200 pixlar stor. Inget mer spännande än så. Hoppar till webbläsaren, reloadar och lådan ser ut precis på det där sättet. Jag ska nu göra någonting som vi kommer att göra jättemycket som webbutvecklare, nämligen inspektera sidan. I exempelvis Firefox kan jag högerklicka på någonting. Jag får upp en meny och det jag vill göra är att inspektera sidan. Jag kan inspektera sidan i de flesta webbläsare av idag. Naturligtvis är Internet Explorer 6 och Safari två webbläsare man inte kan göra det i. Men vi ska ju använda en annan webbläsare för att göra webbsidor i. Firefox eller Chrome eller Edge eller Chromium är bra alternativ. Så, högerklicka på sidan och säg inspect. När jag trycker inspect så får jag upp en inspektor här nere. Jag kan då välja ett element på sidan och inspektera elementet. För att få upp den här så vill jag välja att det står Inspektor. Här finns konsol och debugger och Network och Style Editor och Performance och mycket annat. Det är inspektorn som jag vill kika på. Jag kan nu se här att det jag inspekterar är en låda markerat här. har Jag kan markera olika saker i den här och få upp olika saker i min inspektor. Markerat den här lådan så kan jag då här se CSS regler. Det är en box med de här CSS reglerna satta. Jag kan zooma in lite grann där också. De CSS reglerna är satta på boxen och här kan jag så se då saker och ting som rör boxmodellen. Jag ser här att boxsizingen som standard är satt till Content box. Den här ska displayas som ett block och som vi vet så kan vi ändra alla de här sakerna i CSS. Det som är då lite intressant är att jag kan då få upp en bild på hur själva boxen är här uppe. Jag kan då se att jag använder mig av Content box, det vill säga 300 gånger 200 är ytan där i bredd och där i höjd. Nu ritar jag lite långt. Jag skulle slutat där och jag skulle ha slutat där. Så jag kan då se saker och ting som har med min box att göra. Jag kan klicka på olika flikar för att få upp massvis med olika information. Som webbutvecklare kommer vi att spendera ganska mycket tid i den här inspektorn. Så tipset är att bli kompis med inspektorn. Så snart det bara går därför att inspektorn är antagligen det viktigaste prylen som vi har på vår sida. Den viktigaste grejen vi kan använda oss av helt enkelt. Om vi tar och för tillfället lägger till lite mer saker förresten i våran box. Boxen ser ut som den gör och jag tänkte nu att vi tar och lägger till lite mer padding på den här. Jag lägger till 20 pixlars padding i min box. Jag kan göra ett litet mellanrum där så vi ser var någonstans vi var någonstans också. Spara min fil. Och uppdatera den. Observera hur det ser ut nu och trycka på fm för att uppdatera. Och jag ser nu att texten hoppade in och ned en sväng. Jag kan då kika på min boxmodell här nere och se mycket riktigt att Eftersom jag skrev Padding 20 pixlar så har det då slagit igenom att i min boxmodell kan jag se att Padding har lagt på 20 pixlar där, där, där och där. Upp, höger, ner och vänster. Den har lagt på 20 pixlar Padding på alla fyra sidorna. Vi kan gå vidare och lägga på exempelvis lite Margin. Låt oss säga att vi lägger på 30 pixlars margin. Spara dokumentet. Hoppa till webbläsaren och trycker på Reload. Såg vi vad som hände? Utanför lådan la jag nu på mer marginal. Jag fick mer utrymme som är vitt utanför här. Om jag inspekterar återigen så kan jag se här att utöver de här 20 pixlarna i Padding som jag la på nyss så har jag då lagt på 30 pixlar i marginal på utsidan lådan. Jag kan se att CSSen jag skrev var Margin 30px och det gav som resultat att jag fick då mer marginal utanför lådan. Låt oss säga att jag vill lägga till en border på den här också. Jag säger border. 10 pixlar, solid för att göra den solid och red för att göra den röd. Vi trycker på spara knappen och hoppar in i webbläsaren, reloadar den och ser att jag nu har fått en röd ram runt alltihop också. Vi kan fortsätta att inspektera och se att eftersom jag la på den här båden, så fick vi då en border som var 10, 10, 10 och 10. Jag kan då genom att säga border bara lägga en border på alla fyra kanterna. Men jag kan även välja vilken jag vill ha det på. Om jag säger till exempel border streck topp. Så har jag bara lagt en border längst upp. Vi sparar och tittar. Mycket riktigt så fick jag då en border bara längst upp. Jag kan sätta en border right för att få min border på högersidan. Jag kan sätta en border bottom för att få min border ner till. Jag kan sätta border på left för att få min border på vänstersidan av mitt objekt. Så på det sättet så kan jag faktiskt ta och välja precis överallt där jag vill ha min border helt enkelt. Så lite på det sättet funkar det med Border och margin och padding på olika sidor. Vi tar och hoppar tillbaka till våran webbläsare och tar och skriver in en liten meny. Jag tar och suddar bort det där och klistrar in en liten meny som vi har istället. Vi skulle kunna ta bort saker och ting som har med våran box att göra för det behöver vi inte längre. Vi ska ju försöka ha så lite kod som möjligt alltid. Hoppa till webbläsaren och reloada sidan. Så där ser min webbsida ut just nu. Ingenting spännande har hänt i alla fall än så länge. Så jag vill då sätta en liten regel som säger att länkar på den här sidan ska vara vita. Så jag säger en regel som säger att A ska ha color white. Om vi nu kika på sidan så bör allting försvinna, i alla fall texten. Om jag Ctrl-A så kommer det tillbaka men allting är borta så att säga. Sådär. Mina list items vill jag sätta lite stilregler på. Jag vill börja med att sätta att de ska vara åt det blåa hållet. Sådär. Här kan vi dessutom se att list items tar upp hela resterande bredden på sidan. Nu vill jag att de här ska displayas som block. Och vad gör det då för skillnad? Block är ju så att säga det vanliga utseendet på dem. Eftersom vi har displayat dem som block så försvann helt enkelt punkterna och de uppträder på det där sättet. Om vi istället för block vill displaya dem som inline-objekt så ser de ut på det där sättet. Istället för att de puttar varandra uppåt nedåt så läggs de nu efter varandra på eh, en rad så att säga istället. Vi kan ta en sista variant på den där. Display Inline-block är en variant mellan inline och block. Och, eh, det ser ungefär likadant ut beroende på hur många stycken element man har, men åt det där hållet ser det ut i alla fall. Vi kan väl lägga på lite padding på det där också så vi ser eh, lite en större skillnad på de där. Så, där fick vi lite padding på det hela också. I vanlig ordning kan jag alltid högerklicka på ett element och säga inspekt. Oavsett, oavsett vilket element jag är på så kan jag alltid högerklicka på ett element och säga inspektera. Och jag får då upp då precis det elementet att bli inspekterat. Jag kan även välja i listan här för att se olika element. Jag kan bläddra ut och klicka på olika element för att på olika sätt kunna inspektera olika saker som jag har i min sida här. Så inspektorn är antagligen ett av de bästa hjälpmedlen vi har när vi utvecklar webbsidor. Vi använder dem hela tiden. Jag tar och bryter här och kommer strax tillbaka för nästa del som jag tänkte vi skulle prata om för det får inte bli för långa filmer heller. Har det så gott så ses vi om ungefär 11 sekunder.